32.04 de lungo läsa. Christian studerade en sommar tillväxthastigheten av, i centimeter per dygn för en solros och fann att den följde den enkla undergradsmodellen. Detta modellen är I är lika med 0,00035x. Multiplicerar med 260, subtraherar med x i parentes. Där x är solens höjd i centimeter. Okay. Bestäm den största tillväxthastigheten och solrosens höjd. Så med hjälp av funktionens nollställen och undergradsfunktionens symmetri. Ja, det kan vi väl göra. Så om jag skriver den lika med 0 så har jag 0,35x. Multiplicerar med 260. Så tar jag med x är lika med 0. Så jag ska ta 0 ställe. Så har jag x sub 1 är lika med 0. Det vet vi redan. Och 260 så tar jag med x är lika med 0. Så har vi x är lika med 160. Så för symmetrilinje är lika med 260 dividerat med 2. Så har vi x är lika med symmetrilinje x är lika med 130. Då så. Och det ska vara därför att vi har negativ där, så har vi maximi. Det ser ut så här. Där är x är lika med 130. Nu, i av 130, det är vår maximi. Vad är x nu? Höjd. Och vad skulle jag? Bestäm den största tillväxthastigheten och solrosens höjd. Och det här är det redan 130 cm. Och när är det? Hastigheten blir 0,0035. Multiplicerar med 130. Och sen 260. Multiplicerar med 130. Så får vi 0,035. Multiplicerar med 130. Multiplicerar med 130. Så fick vi 5,92. Vara exakt är 5,915 centimeter per dag. Per dygn. Så. Så det högsta höjden, solrosen höjd, högsta hastigheten är 5,915 cm per dygn när det var 130 cm, eller 130 cm. Man kan göra det här, det här är vårt A, det här vi har svarat A redan. Med hjälp av derivata-serien så har vi B. Med hjälp av derivata så har vi I prim. I först. Så har vi 0,00035 multiplicerar med 260. Så har vi 0,091. Jag multiplicerar in den. Så 0,091x. Så tar jag med 0,00035x upphöjt till 2. Så nu har jag I prim är lika med 0,091. Så tar jag med 0,00035 gånger 2. 70 då. Gånger 70. 0,0070 istället. 7. Ja, 70 skriver jag det. X, därför att 2 gånger den här. Okej? Så om jag ska göra den till 0 så jag har 0,91 så tar jag 0,0007
x är lika med 0. Ja, där är ju båda led med 0,0007x. 0,0007x. 0,91 är lika med 0,0007x. Dividerat med 0,0007. Bara går runt 0,7. Så har jag x är lika med 0,091. Ser du? Jag har glömt. Det här är 0,091. Jag har glömt en nolla. 0,0. Dividerat med 0,0007. Så fick jag x är lika med 130 centimeter. Så fick jag exakt samma. Testar jag det. I prim. Och sen i. Så har jag 130 där. Och det här är 0. Om jag testar 100 då. Så i prim av 100. Så är det 0,091. Så trär med 0,0007. Multiplicerar med 100. Då blir det 0,091. Så trär med 2 där. 0,07. 0,07. Eller 0,091. Ja, oh, det blir positivt då. Det blir positivt. Och sen har vi 150 kanske. Jag behöver inte skriva. Eller 200 i prim. 150 kan vi ha. Så 0,091. Så tar jag 0,007. Multiplicerar med 150. Så 0,091. Subtraher med 0,007. Nej, en till nolla. 7. Multiplicerar med 150. Det blir negativ. Den här är större än 0. Den här är mindre än 0. Så den här är mindre än 0. Så det ser ut så. Så det här är max. Nu ska vi titta. 130. Det här vi räknat redan. 5,915 centimeter per dygn. Så med miniräknare säger den, så jag ska ta fram en miniräknare där. Sen skriver jag exit där. Minigraf. Så skriver jag delete där. Så då skriver jag 0,00035x multiplicerar med 260 minus x. Det syns inte, därför att min Windows säger 100x är, vad är min x högst? 130. Jag kan inte. Min är 0, 130 och sen max. Här kan vi, max är 6 ser vi. 0,1 den här gången. Okej, hoppas att vi får. Tro. Ja, det kom. Gör vi bara zoom out mindre. Ska vi bara göra mindre. Så, den går tillbaka i alla fall. Och som ni ser här nu. Gesol. Max. Där är det. 130. Multiplicerar med. Ja, 130 är det. Och så har vi 5,915 som ni ser där.